God morgon. Buenos dias. John Droguett här. Jag ska nu gå igenom veckodagarna och månaderna. Jag går igenom veckodagarna först genom att bara rabbla dem från måndag till söndag. Vamos betyder alltså nu kör vi. Vamos. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Lite snabbare. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Vad var nu onsdag? Miércoles. Bra. Vad var söndag? Domingo. Vad kommer efter sábado? Domingo. Vad kommer efter martes? Miércoles. Bra. Kör nu tillsammans med mig. I lagom tempo kör vi. Uno, dos, tres. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Och månaderna. Hur säger man månad förresten? Man säger mes och vecka säger man semana. Una semana, dos semanas. Eftersom semana är ett substantiv och då slutar det med s i plural. Och mes är ju också ett substantiv, men då får man lägga på es. Titta gärna på videon där jag går igenom substantiv i där jag går igenom substantiv och där jag också då tar med hur det är i plural och i respektive singular. Men semana, alltså vecka, är una semana, dos semanas. Mes, eftersom det slutar på konsonant s, så blir det meses, man får lägga på ett es på alla konsonanter så, när det är plural. Så un mes, dos meses. Mm-hmm. Då kör jag från januari till december. Enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, september, oktober, november, december. Ta det lite snabbare. Enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, september, oktober, november, december. Nu kör jag veckodagarna, la semana. De lunes a domingo. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Oh, y los meses, 12 meses. Enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Hasta luego. Chao.